Jessica Andersson, hej! Hej Gry. Hej, vad roligt att du ville komma hit och vilken bra start på kvällen vi fick. Vilket party. Ja, men tack. Ja. Men jag vet ju också att ditt liv har varit allt annat än party de senaste veckorna också. Du har haft det ganska tufft. Ja, men du vet, ibland så är det så att livet tar vändningar som är svårt att förbereda sig på. Min mamma som gick bort förra veckan i en ofattbart grym sjukdom som heter ALS. Så det har varit tungt, absolut. Men ändå känner du att du orkar och kan och vill komma hit och vara här? Ja, det är klart att jag ville vara här ändå. Och man bearbetar ju såna här saker på så olika sätt. Men jag vet att det finns en sång som är skriven som du väldigt gärna vill sjunga för henne. Ja, det gör jag jättegärna. Det var en låt som, eller det är en låt som mamma tycker väldigt mycket om och jag också. Så att, det känns fint att få göra den. Det är klart, det är självklart ska du få göra det. Jag säger Jessica, jag är glad att du är här och jag hoppas att du är bland nära och kära. Och jag säger bara att scenen är din. Tack. Try to close my eyes as you walk away. Now I realize there's so much more to say. Make me understand, darling, take my hand, 'cause I did it all, I did it for love. Here I stand again, wonder what to do with my loneliness. You know that I'm missing you.